thousand miles to go before we're there. I need you here. So lift up your eyes. Det som gjorde att vi fastnade för Malmö, det var ju att det fanns en otrolig optimism. Alltså en vilja att ha oss här. Och den genomsyrade inte bara det översta skikten, utan man kände det nere på stan. Man kände det i butiker, på hotellen, på restauranger. Den finns i alla led. Och jag tror att det är det som är avgörande för att kunna landa ett sånt här stort evenemang. Det är ju en möjlighet att få lov att synas faktiskt i hela världen. Men det innebär också, tycker jag, att ge tillbaka till staden och till de som bor där. Och kunna skapa en folkfest som alla får ta del av på plats. Hela Europa är inbjudna. Alla olika typer av människor är plötsligt en stor del av den här festen. Och i Malmö så har vi plötsligt fått en samlingsplats där vi alla kan se varandra. Och en av de succéfaktorer som jag tror att vi har, det är ju att vi hela tiden jobbar med att både jobba med det breda och det smala. Och att man varvar det, och att vi jobbar med medskapande. Så att man hela tiden jobbar med ett engagemang, så att hela staden på något sätt känner att det här är vår fest. Malmö is the first time where the city has thrown itself wholeheartedly behind the event. We've got Malmö staff absolutely everywhere. I was dealing with a Greek-Australian lady who lives in Malmö, who normally builds railway lines, and she was running the press centre and running one of the Euro Club and so on. And it's absolutely wonderful, fantastic, that the city of Malmö has thrown itself in so wholeheartedly to support the event. And that's not something that's happened in previous Eurovisions. Genom att vi visar på möjligheterna att vi kan hantera det här, ett av världens största evenemang, alla kategorier. Det är klart att det kommer betyda mycket för Malmö stad. Och jag känner mig jättestolt över det Malmö har lyckats skapa och göra. Och jag älskar verkligen Malmö stad som kan hantera den här typen av evenemang. Om man har ett stort evenemang och står värd för det, om man inte har hjärtat och känslan i det, då blir det inget riktigt bra evenemang. Och sen har Malmö dessutom verkligen varit på tårna och liksom hängt med de här värdeorden som vi la fram från början med. Vi ville välkomna Europa, vi ville vara nyfikna på alla som kommer. Jag ville skapa en passion som lever kvar. Allt det här som ligger inom We Are One. Den kraften att vi samlas runt någonting är otroligt viktigt för vårt identitetsbyggande och för vår gemenskap.